Kammaren övergår till att debattera svaret från infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 178 av Jens Holm, Vänsterpartiet, om utökad fordonsvikt för lätta lastbilar. Ordet går först till infrastrukturministern. Tack, herr talman. Jens Holm har frågat mig om jag har tagit nya initiativ för att implementera direktiv 2018-645 i syfte att möjliggöra för förare med B-körkort att framföra lätta lastbilar under förutsättning att den extra vikten motiveras av alternativa drivmedel. Regeringen uppdrog den 10 december åt Transportstyrelsen att utföra den konsekvensanalys som krävs för att bedöma om förare med B-behörighet kan framföra fordon upp till 4,25 ton. Detta utifrån förutsättningen att viktökningen uteslutande beror på alternativa drivmedel. Tack. Ordet går till interpellanten Jens Holm, Vänsterpartiet. Även Thomas Morell, Sverigedemokraterna, har anslutit sig till debatten. Herr talman, jag vill tacka infrastrukturministern för svaret på min interpellation. Vi vet ju att vi befinner oss i en pandemi och det är en kris. Men samtidigt så pågår ju en annan kris och det är klimatkrisen. De utsläpp som vi snabbt måste bringa ner till ett minimum för att inte äventyra goda liv i framtiden för våra barn och barnbarn. Och den sektor som både jag och infrastrukturministern arbetar med dagligen, det är transportsektorn. Och transportsektorn i Sverige står för ungefär 30% av våra utsläpp. Och här måste verkligen utsläppen minska, och det är kraftigt. Vi har ju ett mål, ett sektorsmål för den här sektorn, att utsläppen ska minska med 70% till senast 2030. Ett viktigt område inom det här, det är de urbana godstransporterna, leveranser av mat, av varor till hushåll, att man kör utrustning till mindre industrier och verksamheter och så. Och vi ser att det här är transporter som ökar kraftigt, inte minst nu under pandemin då onlinehandeln växer lavinartat. Och här borde vi verkligen göra allt vi kan för att få till stånd en fordonsflotta utan utsläpp. Idag så är det ju så att många logistikbolag vill investera i just sådana fordon, i elfordon eller biogas eller vätgasfordon. Men ett krux med de här fordonen är då att den totala vikten på den här lätta lastbilen ökar med någonstans mellan 30-60%. De är lite tyngre för att det ligger ett stort batteripack eller det finns en tank där på fordonet. Och dagens B-körkort tillåter ju bara att man framför fordon med 3,5 tons gräns. Nu har ju EU ändrat i sitt körkortsdirektiv just för att möjliggöra undantag ifrån det i artikel 6.4. Och en mängd länder har implementerat det körkortsdirektivet just för att lätta miljölastbilar ska kunna framföras med ett B-körkort. Jag tog upp den här frågan i slutet av december i fjol med ministern och då fick jag svaret att det här är en fråga som kräver en konsekvensanalys. Det svaret fick jag då den 9 januari. Och nu, som av en händelse, så igår så meddelade ministern att han har gett ett uppdrag till Transportstyrelsen att göra just en sån konsekvensanalys för att låta förare med B-körkort framföra fordon upp till 4,25 ton förutsatt att det är då fordon som drivs av ett förnybart bränsle, det vill säga el, biogas eller vätgas. Det här tycker jag, herr talman, det är alldeles utmärkt. Det är ett fantastiskt positivt besked från infrastrukturministern. Så jag vill tacka infrastrukturministern verkligen för det. Det hade varit ännu bättre ifall att det här beskedet hade kommit lite tidigare eftersom jag väckte den här frågan för ett år sedan. Men nåväl, det här är mycket bra. Och med anledning av det beslut som ministern och regeringen tog då igår om det här uppdraget till Transportstyrelsen så skulle jag vilja veta, går det att skynda på den här konsekvensanalysen? För som jag förstått det så ska det vara färdigt först i november, den 15 november. Och framförallt
så vill vi alla veta när blir det här infört i svensk lag, så att transportbolag, åkare, andra vet att nu kan jag framföra mitt miljöfordon med ett B-körkort. Tack så mycket. Tack. Ordet går till Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, herr talman. Jag ansluter mig till den här debatten eftersom den här förändringen i EUs körkortsdirektiv grundar sig på ett förslag som Sverigedemokraterna har lagt nere i Bryssel. Och det är ju utan den anledningen att man ska kunna köra med de här fordonen inne i distributionstrafik och göra det med eldrift exempelvis. Eldriften gör ju då att fordonet blir tyngre eftersom batteripacket är ganska tungt. Men det finns ju en fördel då att ha den här fordonstypen speciellt inne i stadskärnor. För det blir en avsevärt bättre miljö för de boende och de som vistas där. Inte enbart för emissionernas skull utan även bullernivå. Och man blir ju lite bekymrad också då när vi hör ofta att Sverige ska vara ett skyltfönster och en ständigt pågående världsutställning om hur man kan bli fossilfri. Och ändå tar det så sagolikt lång tid att införa en sån här förändring som skulle förbättra miljön inne i stadskärnorna om de här bilarna då kunde köras med eldrift. Det påverkar inte konkurrensförhållanden eller någonting sånt här, för att själva lastvikten blir inte, det blir ingen skillnad där. Och gäller det trafiksäkerheten så påverkar det inte heller, eftersom då fordonet är konstruerat för att bära den vikten. Och för mig som förare så har det inte så stor betydelse om jag kör ett fordon på 3,5 ton eller om det väger 4250 kilo. Så jag förstår inte riktigt varför man är så saktfärdig att genomföra det här. Det hade varit bra om vi hade tagit ett steg framåt betydligt snabbare. Tack. Tack. Infrastrukturminister Tomas Eneroth. Herr talman, tack Jens Holm för berömmet. Det värmer. Vi får se det som en glad julklapp till Vänsterpartiet, men framförallt till klimatet. Det är ju det handlar om. Och se till att vi underlättar alla de initiativ som nu tas för att Sverige ska ställa om, att transportsektorn ska ställa om. Det är viktigt. Och att vi nyttjar de möjligheterna som finns. Och det här är ju en väldigt viktig del i att se till att vi ändå kan upprätthålla Transportsverige, ta vara på det engagemang som finns och ändå se till att nu elektrifiera eller för den delen göra biobränslebyte på transportsektorn. För inte så länge sedan i början på veckan så inledde jag ju elektrifieringskommissionens första möte där vi samlar nu också näringslivet och många andra aktörer för att påskynda elektrifieringen de kommande 2 åren här i Sverige. Med byggandet av elvägar, med utbyggnad av laddinfrastruktur. Men det är ju en viktig del och den är ofta publikt debatterad. Det här är minst lika viktigt, att skapa förutsättningar för det fordonsbyte. Sen tror jag att alla inser, och jag kan bli lite bekymrad när Thomas Morell raljerar över tidsuträkten. Det är ett regeringskansli som är tufft belastat utav, och myndigheter också för den delen, utav rådande pandemi. Där tjänstemän jobbar dygnet runt för att faktiskt se till att ordna så att Transportsverige kan fungera. Vare sig vi pratar om YKB eller kreditgarantier till flyget eller andra insatser som vi nu gör för att gemensamt skapa bäst förutsättningar för Sverige att reda ut en pandemi. Det är inte av lättja, utan det är en tuff arbetsbelastning där vi arbetar stenhårt i regering, regeringskansli, i myndigheter och i väldigt många delar av Sverige för att se till att vi ska klara den här pandemin. Icke desto mindre så har vi högt tempo när det gäller klimatomställningen. Och i det här fallet så ger vi här uppdraget för att ändå kunna klara av den avvägning som det kan innebära med de 750 kilos högre vikt som det faktiskt innebär. Till Jens Holm vill jag säga att det står senast 1 november och jag är minst lika ivrig som Jens Holm i att detta ska gå fort. Men Transportstyrelsen och övriga myndigheter är, som jag sa tidigare, tufft belastade i detta läge av den pandemi vi har. Men ambitionen är att så skyndsamt som möjligt se till att skapa förutsättningar. Och fördelen är ju uppenbar. Och det har också ICA och många andra inom detaljhandeln vittnat om. När de står inför byte av transport,
fordon framöver, så kan ju det här innebära en möjlighet att utan att då behöva kräva YKB eller specialkörkort se till att man ändå får en modernisering av fordonen med då batterikapacitet eller annat som då gör att fordonen blir tyngre. Så det här är ett smart förslag. Det är många som har tyckt och tänkt det, och vi föreslår nu att det ska utredas hos Transportstyrelsen. Tack. Jens Holm, Vänsterpartiet. Herr talman, jag välkomnar verkligen att det är fokus på att det är senast. Jag tror det stod faktiskt den 15 november i uppdraget från regeringen, men det är ju senast då den 15 november, och jag hoppas att den här konsekvensanalysen kan göras fortare än så. För det är egentligen, enligt mitt förmenande i alla fall, är ingen jättekomplicerad fråga. Och vi ser att redan nu så är det drygt 10 EU-länder som redan har genomfört den här förändringen i körkortsdirektivet. Jag kan nämna Tyskland, Spanien, Irland, Danmark, Österrike, även vårt grannland Norge har gjort det. Och jag noterar också att, för jag bad faktiskt riksdagens utredningstjänst titta lite noggrannare på det, och deras rapport ligger på min hemsida. Se att Thomas Morell sitter väl med den i handen, helt rätt. Och där kan man ju se att flera av länderna verkar inte ha gjort någon regelrätt konsultation med EU-kommissionen heller, någonting som fordras för detta. Jag tycker förstås att vi ska följa protokollet, men jag tror inte att man behöver vara rädd för att det ska ta särskilt lång tid, den dialogen med EU-kommissionen. Och kanske har den konsultationen redan påbörjats. Det skulle jag vilja veta ifrån infrastrukturministern, ifall att man redan har påbörjat den konsultationen med EU-kommissionen, så att implementeringen av detta ska kunna gå lite fortare. Herr talman, jag håller här i min hand en skrivelse ifrån 2030-sekretariatet, Transportföretagen, Energigas Sverige och Bil Sweden, där de verkligen vädjar till infrastrukturministern om en snabb hantering av detta. Och de understryker att det inte bara är lätta godstransporter det handlar om, utan det gäller också sjuktransporter och färdtjänst som använder sig av samma fordon. Och där finns det samma önskan om att gå över till eldrivna fordon eller fordon med hållbara drivmedel. Och apropå det så vill jag också uppmärksamma ministern på att för ett par veckor sedan så besökte jag logistikföretaget Widriksson här i Stockholm, och de var stolta för de ville visa upp sina 30 nya miljöfordon som de hade köpt in. Lätta elasbilar, biogasbilar och HVO-bilar. Men sen sa de det att vi har ett problem, och det är att 70% av våra förare, de har bara B-körkort. Den andra 30% som har ett körkort för lastbil, ja, de behöver vi för att köra just de tyngre fordonen. Så jag vädjar till dig, Jens, ta kontakt med infrastrukturministern och se till att det här får en snabb hantering. Så att nu är det budskapet framfört. Och då, herr talman, vill jag då upprepa den fråga som jag ställde i mitt första inlägg. Det är, när den här konsekvensanalysen är gjord av Transportstyrelsen, Thomas Eneroth, vad händer då? Och när blir det här lag i Sverige så att det gäller på riktigt? Tack. Tack. Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Han är långvarande ordförande i trafikutskottet. Ja, tack för ordet, herr talman. Jo, jag har ju den här utredningen från riksdagens utredningstjänst, och man kan se att Storbritannien har löst det med att man får en 5 timmars kompletterande utbildning när man ska köra den typen av fordon. Och i Norge så ska man ha haft B-behörigheten i minst 2 år. Så men det här är ju ganska enkelt på just körkortssidan att införa. Känner man sig trygg i så att säga att införa en 5 timmars utbildning bara för att lyfta den nivån, ja men fine, gör det, men vi måste ju komma till skott. Och jag pratar också med åkerier som gärna vill ha in den här typen av fordon, för det är också ett sätt för åkerierna att marknadsföra sig i sitt transportuppdrag. Det står ju att knacka på dörren i princip. Det gäller att låsa upp och öppna och släppa in den här fordonstypen
på behörighet Bertil. Hur svårt kan det vara? Tack. Tack. Infrastrukturministern. Tack herr talman. Som sagt, vi har lagt uppdraget och ambitionen är att det ska ske så skyndsamt som möjligt. Och tanken är ju att så snart vi har ett analys från Transportstyrelsen så får vi då ta ställning till hur skyndsamt vi kan genomföra detta. Jag vill ändå ge en brasklapp, även om vi ser att man i många andra länder har infört detta och min förhoppning och min vilja är att vi ska kunna göra det, så ska vi också komma ihåg, tycker ändå det är viktigt, särskilt till trafikutskottets ledamöter, att komma ihåg att vi har sett en ökning av dödsolyckor, inte minst bland lastbilar under senaste tiden. Vi vet att det är betingat med en ökad risk för allvarliga olyckor när fordon är tyngre. Vi vet att det också får konsekvenser. Så jag vill och tycker att vi alltid ska vara noggranna i Sverige när vi gör förändringar i regelverket så vi beaktar alla olika aspekter. Men med det sagt, så skyndsamt som möjligt för att se till att vi kan underlätta och förbättra förutsättningar för en transportnäring som numera också vill väldigt gärna bli en del i klimatomställningen. Och till Thomas Morell kan man ju i det sammanhanget ändå fråga varför det då tycks vara så viktigt att gå ut med krav på bensinskattesänkningar eller dramatiska besparingar i klimatbudgeten när man å andra sidan här i talarstolen talar sig varm för just klimatomställningen. Jag tror ju nämligen att vi har rätt prioritering med rätt insatser, med en elektrifieringskommission som elektrifierar Sverige, med stora satsningar på en radikal och progressiv klimatpolitik, med en omställning av transportsektorn. Ja, då kan Sverige bli den permanenta världsutställning vi ibland talar om, där vi visar att det är möjligt. För just nu så pågår ju också en utveckling, vi ska inte glömma det, i delar av världen där ledare tar och politiska partier tar pandemin som argument för att inte driva på klimatförändringarna och säga att vi är fullt upptagna med pandemi, vi hinner inte med. Jo, vi hinner med, vi måste hinna med. Vi ökar kraven nu när det gäller omställning och vi påskyndar investeringarna i Sverige för att klara att minska koldioxidutsläppen från inte minst transportsektorn. Jag är optimistisk när det gäller 2030-målen och förutsättningarna att kunna nå det. Jag tror att det är en stor utmaning för oss alla framöver med 2045 och netto noll. Det kommer att kräva en hel del stora investeringar för detta. Det här är ett viktigt del på steg på vägen. Och som sagt, skyndsamt, väldigt gärna. Nu har uppdraget getts och vi ska se fram emot att få det redovisat för mig så snart som möjligt från myndigheten. Tack. Slutanförande Jens Holm, Vänsterpartiet. Herr talman, som jag sa tidigare, jag tycker att det är väldigt bra att det här uppdraget har givits. Mycket bra att ministern trycker så tydligt på att konsekvensanalysen ska göras skyndsamt. Och min fråga var ju när vi sen kan se det här i svensk lag. Eller kan ministern tänka sig att det kan finnas andra sätt att lösa det här på, alltså att se till att man kan få köra med ett vanligt B-körkort, köra en lätt miljölastbil som väger upp till 4,25 ton. Vi kunde ju, precis som Thomas Morell tog upp, så kan man ju se i utredningen från riksdagens utredningstjänst att olika EU-länder har hanterat frågan lite olika. Det vore intressant att veta ifall att ministern redan nu har några tankar kring det, men framförallt När blir det ändring på marken, så att säga? Det tror jag väldigt många är intresserade av. För det här är man kan tycka att det här är korta och få transporter, men det är väldigt många transporter och vi ser att de här transporterna, alltså urbana transporter, relativt korta som sker inom städer, men att det ökar extremt mycket nu under pandemin, inte minst när folk handlar allt mer på nätet. Och det är inte bara en klimatfråga utan det är också en lokal hälsofråga gällande luftkvaliteten i våra städer och en bullerfråga och en framkomlighetsfråga. Kan man köra en tur istället för att behöva köra två gånger så det är klart att vi minskar trängseln också.
Så det vore väldigt bra att få veta lite mer om själva processen efter analysen och också ifall att ministern har sträckt ut handen till EU-kommissionen om det här samrådet som ministern själv säger fordras för att vi ska kunna göra den här ändringen. Finns det något pågående samråd med EU-kommissionen om detta? Tack! Tack, slutanförande, infrastrukturministern. Tack herr talman och tack Jens Holm för engagemanget och det är otroligt viktigt. Jag kan till listan på alla olika skäl varför detta är viktigt säga att vi ser ju också en betydande ökning av e-handeln vilket i pandemitider är förståeligt och säkert positivt för det bidrar till att minska smittspridningen. Men vi såg det även innan pandemin och det är ju någonting som inom parentes ändå oroar mig. För att en kraftig ökning av transporter till följd av ökad e-handel är ju inte alltid önskvärd. Särskilt inte om det sker ineffektivt. Så till listan på effekter så bör jag också lägga transporteffektivitet. Låt oss säkerställa att vi får ett mer transporteffektivt samhälle. Och det är elektrifieringen en del för att minska utsläppen. Men den andra är att samordna transporterna. Öka informationen mellan. Jag kan inte här och nu ge något besked om exakt när förslagen ska träda i kraft eftersom jag är av den ordningen att ger vi ett uppdrag till en myndighet att skyndsamt ta fram ett underlag så vill jag först se underlaget för att kunna göra en ordentlig bedömning. Men som Jens Holm ändå känner mig sedan tidigare vet att jag brinner av iver och längtan att lägga många förslag vilket vi också gör på infrastrukturdepartementet. Inte minst för att påskynda omställningen i transportsektorn så att vi minskar utsläppen. Tack. Debatten om interpellation nummer 178 av Jens Holm, Vänsterpartiet om utökad fordonsvikt för lätta lastbilar.